lyser som fan. Ja. Och vi har Peter Westman här. Ja. Du är inte ny inom Speedweeken, men du har en nyfixad hoj. Ja. Berätta lite igen. Ja, han var ju lite tam förra året tycker jag. Ja, tycker jag också. Ja. Ja. 328 hästar igen. Ja, mycket, men mycket. Han segaste sinne helvet efter 300, så då bestämde jag för att få lite mer krut igen. Så då körde jag upp han till Marklund. Okej, och vad gjorde han då? Satt på största turbotip. Vad bra. Ja, så nu har vi 442 hästar igen. Är det på bakhjulet då eller? Det är på bakhjulet. Vad härligt. Ja, så nu ska han inte vara tam efter 300. Och det är inte bara hästkrafter på bakhjulet, du har skruv också. Ja. Berätta lite grann om däcken du har gjort. Ja, de är helt underbara. Det är de, jag tror det. Känns det rätt där nu? Ja, det kommer hålla i år. Du har kört någon rep nu och har du sett någon typ av förslitning på? Inte i minsta lilla. Hur fort har du kört då? Jag åkte 270 på mätaren och vi har räknat ut lite grann. Jag har 35 drev bak. Ja. Jag sitter med 42 tror jag original på. Så då ska, det visar han väl runt 35 fel mätaren. Så ska jag en bit, ja, 300 km timmar ungefär. Och det kändes dramatiskt? Nej, det var lugnt. Det blåste och det lever fan där ute bara. Jag tror fan det, men ja. Jag vet att du har ett mål i år. Ja, i år så vill jag åka närmare 400 än 300. Helst 400, men... Så här nu när du provar, känns det rimligt? Det känns som jag skulle kunna ha gjort nu. Det känns lite rimligt. Ja, visst. Okej. Jag tror det. Jag hoppas på att jag äntligen fått däck att funka. Fan, vad skönt att höra att, att grejerna börjar funka och... Du är klar innan till och med. Ja. Fantastiskt. Slippa stå och mäcka i depån, va? Ja, och sen framförallt stå och mäcka dagen innan. Ja, natten nej, innan. Nej, det är ju tuffare att vara klar innan. Ja, nu, det känns som att funkar det här nu, då kan man slappna av. Det blir yoga och hela kört innan du får komma in. Ja, det är nästan som att man kan köra lite yoga nu. Ja, jag har lust att göra det. Ja, vi kan göra det sen också. Ja. Men jättekul att se dig och jättekul att se att maskinen funkar. Och nästa gång vi ses i skarpt läge. Och då är det 400 som gäller. Ja. Då tackar jag för det och hoppas att donationskortet är ifyllt. Ja. Yay, tack för det. Du står här med Bosse Hordén. Ja. Och du står också med frys som oss. Men du har ju någonting att värma dig på. Kan du berätta lite om det? Vad är det för något vi står och lutar oss på? En Lamborghini Countach. En Lamborghini Countach? Ja, en Boeing 553 stridsvagnsmotor. Så den här motorn sitter normalt i en stridsvagn alltså? Ja. Okej, okay. Och hur får man idén? Trasiga leksaker som liten? Nej, idén föddes på Speedweek för 2 år sedan. Då åkte vi igen och fick ingen fäste. Fick ingen fäste, säger du? Nej, då var jag trött och grinig och förbannad. Då ville jag ha en bil som inte hade drivit på hjulet. Ja, och det har du inte nu? Nej, nej. Så jag har inga problem med dubb och fäste och sådär. Har du en uppskattning om effekt? Hur mycket? Ingen uppskattning alls. Jag har ju byggt GBK med hjälp av det som Bobacken Racing och ingenjör i Australien. Okej. Och du vågar inte gissa på några farter heller på? Nej. 200? Tar du, klarar du det? Vi får se. Vi får se. Ja. Ja. Varför steg du i bilen? Jaha, ja, det ser jag nu. Ja, det här är stereo. Jaha, okej. Okay. Det är inte så att du är rent för inbrott och sånt på det? Nej. Vad säger du när du kommer för att du får parkering på Ica och sånt där? Det är inga problem med att gå och kassarna? Nej, då tar jag inget brev. Eller du budar hem? Ja. Ja, det kan man göra. Ja, mina damer och herrar, Bosse Hordén, en kille att räkna med. Vi kommer se mer av honom om 2 veckor ungefär. Ja, och hej till Karlman. Hej.